Innan det hände fanns det en massa filmer som beskrev den. Zombieapokalypsen. En dag var den plötsligt verklig. Men det var inte som i filmerna. Vi lyckades nästan bekämpa den. Och de hittade till och med ett botemedel för de som blivit infekterade. Det är ganska exklusivt. Men de med pengar kan få tag i det. Skulle ju bara till affären. Jag har inte sett någon flera månader. Jag tänkte att det var lugnt. Kanske inte fått det. Jag blev biten. Vi har det redan svårt, Anna. Om du verkligen skulle fixa medicin så har vi inget kvar. Jag måste gå. Jag och Ibrahim jobbar bara deltid. Jag har ingenting kvar. Du vet. Världen ser lite annorlunda ut. Fick du någon medicin? Vem ska du ge den till? Vi kan dela. Ibrahim. Jag kommer snart.